fäste en pinne. Jag lovar. Titta. Hallå. Hallå kompis, rör på dig. Nu slutar den röra på oss. Hallå. Titta. Nej, inte ner i hålet. Det är en larv. Men det ser ut som en pinne. Nej, inte ner i hålet. Åh, kolla vad coolt. Den åker ner i hålet. Hallå. Men var snäll mot den. Ja, men jag vill... Hallå, lille kompis. Du ser ut som en pinne. Den är död. Den ligger upp och ner. Nej, du kan inte ha dödat den. Hallå. Hallå, kompis. Den lever. Alltså, det ser verkligen ut som en pinne. Kolla vad coolt. Men gjorde den inte sådär med? Jag kan. Och den bara kryper iväg. Titta vad söt. Jättekul. Okej, Sabina, vad säger vi? Ha det så jävla pissbra.